Den värdegrund som ska finnas i skolan bör självklart matchas med resterande samhällets värdegrund. Men hur ska det fungera när samhället idag tycks mer splittrat och polariserat än någonsin tidigare? I den här presentationen kommer jag att diskutera hur värdegrundsarbete är en viktig del av det som jag betraktar som mitt uppdrag som lärare och samtidigt peka på de pedagogiska strömningar som ligger mig varmt om hjärtat. Jag kommer att knyta ihop presentationen med några övergripande tankar om situationen i det vi kallar det globala samhället och hur det faktum att vi befinner oss där kanske är det som inte bara läraren, utan vi alla, måste förhålla oss till. I värdegrunden pratar man om etiska, historiska, miljömässiga och internationella perspektiv. Och självklart är alla dessa faktorer är viktiga att titta på när man analyserar värdegrunden. Men i ett kortare arbete måste man välja ut vissa delar. Ett av problemen med att definiera en värdegrund är ju vem som ska formulera den och hur alla ska kunna känna sig inkluderade. Och om den överhuvudtaget går att tydliggöra i ett aktivt lärararbete. Mycket av det som skrivs om värdegrunden handlar just om svårigheten att bena upp och definiera både hur den ska formuleras och vem som har rätten att göra det. Att omfamna de mänskliga rättigheterna tog det vara en av de mindre problematiska sakerna Just därför att dessa finns som levande begrepp i ett internationellt perspektiv. På samma sätt finns det egentligen ingenting märkvärdigt i att skolan ska främja demokratiska värden. Men så fort man kommer in på diskriminering och om att motverka all slags diskriminering så börjar det bli klurigare. I dagens Sverige skriver media en sak, skolan ska lära ut en sak och gemene man hävdar väldigt många olika saker. Är ilskna konflikter mellan eleverna och hetlevrade utsagor diskriminering om någon känner sig kränkt? Här har debatten varit intensiv och gått från att handla om safe spaces, där vissa grupper helt ska slippa utsättas för utvalda åsikter, till kanske motsatta sidan i debatten, där man ursäktar de grövsta kränkningar med att den tänkta mottagaren är hysterisk och politiskt korrekt. På det felaktiga vis som begreppet politiskt korrekt har kommit att uppfattas. Men vi kan trots detta sluta oss till att skolans värdegrund går ut på att komma till rätta med all slags diskriminering. Och I samband med det kan jag nämna de sju diskrimineringsgrunderna. Vilka är kön, könsöverskridande identitet eller uttryck, etnisk tillhörighet, religion eller annan trosuppfattning, funktionsvariation, sexuell läggning och ålder. Kanske är inte jämställdhet mellan kvinnor och män den frågan som känns mest relevant för många. Men det enkla faktum att nästan alla är kvinna eller man innebär ju att jämställdhetsbrister är svåra att se och analysera i det dagliga livet, speciellt som vi i Sverige anser oss leva i ett redan väldigt jämställt land. Just dess osynligheten gör att vi måste förstå att vi faktiskt har lång väg kvar tills jämställdhet är uppnådd. Här kan en medveten skolvärld göra stor skillnad i att tidigt presentera och reda ut det dolda beteendemönster som fortfarande präglas av att mannen är samhällets norm. Detta måste inte ske för teoretiskt, i alla fall inte i de yngre åldrarna, men kan ske med tydliga och tankeväckande exempel från vardagsliv och interaktioner. I Maria Hedlins bok Jämställdhet skriver hon också på sidan 68 om hur man måste synliggöra strukturerna, men samtidigt vara medveten om att då inte bör fokusera enbart på att förändra normerna för femininitet. Mer påtagligt komplicerat blir det när vi kommer till att värdegrunden dels ska förhålla sig icke-konfessionellt, och att skolan samtidigt ska fostra eleverna i enlighet med den västerländsk kristen tradition. Man säger att de flesta religioner generellt kan omfamna dessa värden. Men är det verkligen så, eller är det en del av samhällets och skolans sätt att undvika de problem som krav på uppbygglighet, likvärdighet och solidaritet, alla begrepp som finns i värdegrundsdefinitionen, skapar i förhållande till samhällen vars religiösa uttryck värdesätter helt andra saker än det traditionellt svenska? I mer utpräglat traditionsbundna samhällen ser man ju roller som anses gå stick i stäv mot skolans värdegrund. Dessa är uttryck för människors positioner i gruppen, som var för sig fyller viktiga funktioner och då kanske inte alls är uttryck för vare sig förtryck eller diskriminering. Här kan man säga att värdegrundens olika krav står i konflikt med varandra, något som Orlenius beskriver på sina 29 i sin bok. Men även definitionen av vad bildning egentligen är och ska vara är komplex och inte alltid enkel att definiera. För vem skulle utbilda vi de unga? Och vad är den egentliga funktionen i ett samhälle som inte längre erbjuder trygga vägar, tydliga val? Kommer elevens studie och yrkesval ens att vara relevanta om bara några år? Kanske är det också därför som värdegrunden blivit ännu viktigare, eftersom, som Ollenius skriver, den postmoderna människan är därmed snarare en vagabond på ständigt strövtåg, än en pilgrim med klart mål i sikte och buren av en övertygelse. Skolans viktigaste uppdrag idag kan vara att se till att den kunskap som vi producerar och reproducerar är så pass allmängiltig i sin natur att den kan gälla i de flesta sammanhang och inom de flesta grupperingar. Och det är ju egentligen tankar som ständigt återkommit under epistemologins utveckling. Kunskap kan aldrig isoleras från kultur eller samhälle. Man kan nog sluta sig till att den svenska skolans grundläggande principer är, som Kurt Liljeqvist skriver i Skola och samhällsutveckling Västerländsk humanism, modernitetens rationalism och den liberala samhällsordningen. Filosofi, sociologi, antropologi och idé och lärdomshistoria borde vara grundläggande i alla lärarutbildningar. Jag är personligen djupt engagerad mot det kunskapsfrakt och den nihilism som jag menar sprids och ökar inom alla samhällsskikt. Klassiska studier är aldrig bortslängda och jag vidhåller samma sak som Kurt Lindqvist skriver i Skola och samhällsutveckling att det absolut inte existerar någon inneboende motsättning mellan empiri och teori och att det i grunden enbart är metoden som skiljer dem åt. Teori tydliggör, daglig pragmatik är påtaglighet. Jag är utbildad i språksociologi och i min dagliga lärargärning är jag djupt inspirerad av Berger och Luckmans idéer ur ”The Social Construction of Reality” om hur individen konstruerar sin verklighet i ständigt samspel med den sociala verklighet som hen lever i. Därför vinnlägger jag mig också alltid om att kombinera de teman som jag går igenom med eleverna med reella exempel från den verklighet som de lever i. Därför är det självklart mitt jobb att hålla mig medveten om vilken deras verklighet faktiskt är och att, utan att för den skull låta falsk, ge ständiga exempel på och referenser till saker som jag vet engagerar och fascinerar dem. Emellertid innebär inte detta att jag inte kan skriva under på Aristoteles ontologiska realism nämns i Christer Stensmos pedagogisk filosofi på sidan 21, som går ut på att det faktiskt finns en objektiv verklighet som existerar oberoende av våra medvetanden. Denna övertygelse går kanske inte riktigt ihop med postmodernitet och bland annat Foucaults teorier om att precis allting är en social konstruktion, jag har haft stor användning av Foucault men tagit steget vidare mot en pedagogisk syn som trots allt grundar sig i en övertygelse om att det faktiskt finns klassiska mänskliga värden som bör bevaras. Det innebär inte att mycket av det som eleverna och jag själv tar för givet kan och bör utmanas genom att ställa invanda tankar på huvudet. Och detta brukar alltid uppskattas som mina elever. De älskar att bli förvånade, fascinerade och få aha-upplevelser. Som språkvetare är jag självfallet också inspirerad av Piagets naturalism och hans teorier om barns språkutveckling. I pedagogisk filosofi på sidan 33 läser vi att kunskap är ett mentalt redskap för att förstå verkligheten och den konstrueras i ett samspel mellan sinnesintryck och förnuft. Piaget talar vidare om hur barnet, människan, anpassar sig till olika och också motsägelsefulla förhållanden genom något som han kallar adaption. Samtidigt finns ju längre vi lever och lär olika slags förförståelser för fenomen och alltså saker som vi ska lära oss. En ständig medvetenhet och den individuella elevens kunskapsnivå och livssituation krävs för att på bästa sätt använda sig av Piages tankar. När vi arbetar ämnesövergripande finns det också större möjligheter att använda sig av John Deweys tankar om learning by doing genom att till exempel föra ihop språkprojekt med mer praktiska NO-projekt eller hemkunskap. DOIs utbildningssyn är överhuvudtaget användbar, då elever ska stimuleras att lära via olika slags interaktion med sin livsmiljö och inte bara se skolan som någonting mekaniskt. Detta såg dock inte, som jag tidigare nämnde, i någon motsatt situation till att lära ut och testa teorier om olika företeelser. Du är inriktad på användbara kunskaper som siktar mot framtiden, men han ser också vikten av att skolan ska vara öppen mot samhället och de lärande ska vara delaktiga i närsamhällets sociala och kulturella verksamheter. Citat 183, Pedagogisk filosofi. Och detta är egentligen inte konstigare än att man gör studiebesök på bibliotek, myndigheter och organisationer som arbetar med samhällsförbättring. Som lärare i svenska har jag ju läst mycket om ämnets kris och kanske skulle man kunna tro att detta är pragmatismens fel. I lärande, skola, bildning står det på sidan 343 om hur man, om man just utgår från deweys teser, ofta utgår från en svag ämnesklassificering och inkluderar de flesta innehållsdimensionerna. När jag arbetar så här är det dock extremt viktigt att jag ständigt förklarar för barnen vad det är jag gör och varför. Till exempel måste vi vara tydliga med att det trots allt är svenskan som just jag bedömer, även när vi till exempel arbetar med olika levnadsvillkor i världen. Att få eleverna att förstå hur det finns språk och svenska är precis allting är en hörnsten i min pedagogiska aspiration. Här lägger jag också största vikt vid att ständigt anknyta läsandet och skrivandet till olika sociala sammanhang. Litteracyforskaren Ross Ivanic skriver om hur undervisningen går ut på att visa och gestalta olika sätt att ingå i litteracypraktiker såväl i skolan som utanför skolan. Sedan 373, lärande skola. Att hela tiden knyta ihop deras kognitiva färdigheter med deras sociala verklighet är någonting som också förutsätter tillit från elevernas sida. Vem är jag att dra paralleller till deras liv? Jag måste vara med, jag måste se dem. Mitt uppdrag som lärare kommer alltid att vara tydligt präglat av min roll som lärare och att det faktiskt är och måste vara jag som har auktoriteten att tala. Ledarskap och tydliga krav existerar inte i motsatt situation till en djup respekt för elevernas egenskaper och att jag betraktar dem som fritt tänkande och handlande människor. Detta sätt att förhålla sig är visserligen traditionellt, men måste utvecklas ständigt till att omfatta den kritisk-pragmatiska läroplan som Clear Sherholm står för. Jag måste vara medveten om min maktposition och att jag ingår i en samtida diskurs som också påverkar det innehåll i mitt undervisande som jag använder och alltså också det innehåll som jag därför inte använder. På sidan 195 i pedagogisk filosofi står det, för att lära känna sig själv, sin egen kultur och andra kulturer, måste man ha kunskap om den historiska och pågående diskursiva praktik man medvetet eller omedvetet är formad av. Detta innebär inte att man inte som FOK kan kritisera normer och föreställningar, men att man däremot alltid ska vara medveten om varifrån man själv faktiskt härstammar såväl pedagogiskt som ideologiskt. Mitt läraruppdrag måste vara och är det som faktiskt står i Lgr11. Skolan ska förmedla de mer beständiga kunskaper som utgör den gemensamma referensram alla i samhället behöver. Eleverna ska kunna orientera sig i en komplex verklighet med ett stort informationsflöde och en snabb förändringstakt. Och visst ligger en stor otydlighet i dessa ord, men också en bred och skapande möjlighet att ständigt söka efter, och till och med uppfinna i betydelsen möjliggöra, denna gemensamma referensram. Med denna pågående fråga i åtanke tror jag att det viktigaste jag som lärare kan göra, förutom självklart att vara insatt och kunnig i mina ämnen, är att ständigt vara medveten om hur mycket allting runt omkring oss än förändras, och hur fort allting än snurrar, så kommer jag långt med medmänsklighet och faktiskt kärlek.